Det var jämnt från början. Vi båda höll serve fram till 6 lika. Och sen fick jag ett mini-break i tiebreaket som gav mig tiebreaket 7-5. Andra set så var det ett break. Och så höll jag serven genom hela matchen. Så det blev 6-3. 7-6, 6-3. Är det serven du mest nöjd med? Ja. Serven och forehanden måste jag ju säga. Du, hur är det annars att spela här i Ystad den här veckan? Nej, men det är jättekul. Väldigt kul med idag. Det var lite mer folk som tittade. Lite publik. Det blev lite mer stämning än vad det var igår. Men nej, det är jättekul att spela här. Och en i publiken här som sneglar på er match var Kalle Friberg. För det är han du ska möta nu. Ja, precis. Jag känner Carl väl. Vi har tränat mycket. Särskilt nu under Båstadveckan. Så det blir kul att möta honom och se hur det går. Vad tror du blir för typ av match? Det blir nog en mycket match kring mycket serv och korta dueller skulle jag tro, men vi får se lite vad vi båda hittar på. Ja, lycka till båda två. Tack. Säga. Tack.